han, han var inne igår också ju. Som heter Gul. Var faktiskt det. Vad som heter Gul hette Gul igår också. Vad sa han? Får du samma ranking? Inte då. Alltså samma snubbe eller om det är bara någon som heter Gul för att vi inte har någon namn. Jag vet inte. Jag kan inte svara på det. Ska du också gå på toaletten, Daisy? Du pep ju förut att du ville gå hit. Är det botta jag spelar med? Vad fan är det som händer här? Alla här, vad fan är det här? Ja, kula! Så det är högt som fan på här, jag vet inte varför det är så högt. Jättehögt på, varför är det så högt på? Det är så ovanligt, det känns konstigt. Han har bomber, okej. Okay. I'm planting the bomb. Bomb has been planted. Exakt, spring. Ett car, vet inte vad de vet. Jag vet vad det är något annat. Fan, varför har jag inte på din för? Jag har inte ändå, det var livet. Jag okej. Bad info. För mig. För mig eller för dem? Var det jag som stod? Nej, det var mitt lag, va? Där. Går det upp här? Nej. Ska jag låta här nu? Okej, fan vad dom, vad högt det är, varför är det så högt för? Fan, jag lyckas ändra det. Jättehögt att köra mössan. Varför jag inte mössa på mig kanske?
gecko. Men fan, nej, vad händer nu? U, eko. Så. Så till caps lock heller. Många har dödat på den här? 16 var 17, okej. Okay. Jag startar upp den också. Ring med teamet tror jag. Det är bäst att göra det. Nej, så kom den jävel där precis. Var den inte den jävel där eller? Nu ringer allt där. Folk tror fan överallt där. Kan du köra alla ekor utom jag på vågen? Efter honom, är det som tanken eller? Kan man skjuta folk, kan man skjuta därifrån? Ja, nu kan man göra det. Nej, det är inte upp här nu, Daisy. Fan, jag hör ju inte då. Jag ser inte heller skärmen. Kan du se mot en? Nu ska jag fan fixa det här, va? Ska inte det? Ja, där. Inte nu. Precis framför. Nej, jag får byta vapen för. Får markera? Jag glömde bort att markera. Får markera. Hör du hoppa ner med dig? Snälla. Fan, jag kan inte fokusera här. Nej, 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 nej. Fel håll. Fel håll. Vanligt, det kommer straff. Dödar jag inte min egna? Okej. Okay. Följt jag till. Vad mycket jag låter. Wow, headshot direkt. Seriöst. Kanske inte var så bra. Kanske inte var så bra spelare här idag. Nej, som sagt var. Nu får du fan hoppa ner katten alltså. Fan, ner allting. Jag tänker att jag hade haft glas upp ute där också. För jag har haft ner mitt glas. Så det var en katastrof. Riktigt. Men gavet när han hade ner mitt glas med dricka här. Men det var kul att få det över hela jävla tagen på. Inte direkt. Skämtar du? Du kommer bli kickad snart.
ställer tätt till det här direkt. Okej. Ingen som ska planta bomben. Jag har fått bomben. Och vi två kvar. Okej, de är fem pers. Hur många pers som helst kvar. Mm. Har vunnit någon match? Det har vi inte gjort va? Nej, jo, två matcher har vi gjort. Okej. Men fan, seriöst, det går att döda folk. Ett bösser, vad fan är det frågan om? Har gått dit upp? Ja, boostat dit eller? Det hjälper dock inte så mycket va? Gör det? Nej, inte direkt. Ser man något mer på det här? Man ser inte vilket de har, nej. Han hade då granater och skit, hur mycket som helst. AFK. Han dödade för många persar, så kommer vi åka ner i ranking alltså. Två matcher idag när det har gått upp. Jag kommer åka ner i rankingen bara för det då. Vet jag för att, i alla fall att det finns hopp att få och ranka upp. Jag tror det var kört. Att jag alltid kommer att hamna på CV1. Vad tog av den här jävla? Nej. Okej, fick jag två pers där. Kvar, det är en kvar. Bomb has been defused. Counter terrorists win. Bra, jag fick någonting va? Vad är han utav? Något dött av dem eller? Deploying flashbang.
kvar tror jag. Har ni kit eller? Bra, vi hinner eller? Hinner fan så tror jag. Jag springer härifrån. Till han, bra. Jag fick en killstroke också, fick jag inte det? Då ser jag. Han ligger inte sist igen. Stutsa på honom. Det är svårt. Throwing grenade. Throwing flashbang. Deploying flashbang. Bara jag har två kvar fan, seriöst. Okej. Hur mycket pers? Det fanns för många var kvar. Fyra pers kvar någonting. Då dör två utav dem har en. Let's go, people! Stans i elden för? Gör inte det? Snälla rara, det är, fan jag trodde det var bättre i det här stället, det verkar vara sämre i det här stället. Kommer de ut där precis när jag var fan stod ju precis där ju. Alltid så där, jag förstår inte. Stå still, faktiskt still istället. Förstår inte om det ska vara så där. Jag kommer åka ner i ranken nu fan. Igen. Nu kan man åka ner i ranking bara för att jag torskat för mycket matcher nu. Torskat två i rad, nu kan man åka ner. Känner jag. Det var massa folk på A, jag fan är spännande runt eller vad hände? Går du med till det?
Har vi bomben? Har de bomben eller har vi bomben? Fuck, de är här. Jag hör dem ju för fan. Han tog vägen. Stack de var härifrån eller? No shit. Jag tror inte jag klarar mig nu. Det är faktiskt. Nästa gång kommer jag åka ner. Fan, måste jag vinna den här matchen. Kommer nog skidor imorgon var fest. Jag tror det är skidor imorgon. Det är skidor. Fan, går det i Ukraina då? Måste ta av ryska banken nu. Fan, ska Sverige verkligen gå in med den där skiten? Det är måndag. Det är alltså 27. Det är 11.20 imorgon. Eller okej, 11.25 börjar det på. Och så klar. Eller? Då har man alltså 10 kilometer. Sen Frida har repat sig därifrån. Och Ebba Andersson dessutom. Fan, det är bara där herrarna. Herran är alltså 13.30. Så 13.30 och... 11.20, okej.
Men är det kul att skjuta med eller? Jag har inte dödat den där människan då. Jag har gjort det. Fan, jag såg den knappt. Åh, oh shit, den är så fuskad eller? Så fan hit jag, eller? Fan, du kan något annat. Då ska du skjuta mig därifrån ju. Ska du kunna göra det? Men jag har fått lära mig att man inte syns där. Vad jag kvar nu eller? Ja, det är fan två kvar bara. Fick jag ta honom? Skämtar du eller? Va? Men skämtar du eller? För fan! Ett passar där va? Vanligen. Dog inte han, Joa, tänkte väl. Det går fort, runden, det går fort som fan. Som fan gör de förmodligen. Jag kan inte markera bomben där. Jo, nu har jag gjort den. Bra. Nej! Bomb has been planted.
där, fan seriöst. AFK, vem är AFK? Han var där, fan också. Okej, det är etta nu, det är jättemärkligt. 4-0 till dem i alla fall. Vet, du måste veta vad jag menar, va? Han visste att det var någonstans. Nej. Det är inga boxar i och för sig, men han fattar sig ändå. Jo, det var kanske var lådor förresten. Kanske redan vet att du är vid B, men... Bra. Akta för fan, den gängen nu. Vad fan var han någonstans? Vart var han någonstans? Torska matchen nu. Med torska min ranking också. Jag har torskat 4 matcher idag nu. Det är fjärde matchen tror jag. Vlad, är det han, är det svensken eller? Jag smält mig själv då tiden. Fan, jag tänker inte göra det längre. Hoppa på pirran, nej. Shit.
Det fick jag till honom, seriöst. Fan, jag ska inte spela spelet. Så ska jag hela tiden. Alltså jag förstår inte hur svårt det ska vara noll på honom. Till efter att jag skit i den här med torskar igen alltså. Fan, kom åka ner. Nu kommer jag fan åka ner. Det har jag sagt förut, men nu kommer jag fan göra det alltså. Det är han igen med hela hagelbrakarna. Wow. Det dör som flugor hela tiden. Tjena. Skjuta bara, snälla. Nej.
med hagelbracken igen. Ta den här, han fuskar alltså. Nu åker jag fan ner alltså. Kulebocken igen nu, snälla låt mig vara kvar här. Nej, jag åkte ner. Jag åkte ner, jag var silver 2. Fuck, jag visste det. Fan också. Jag var silver 2 för 3 matcher. En gång till. Jag skickar här för idag. För ikväll. Vi rankade upp förut. Faktiskt. Du har ju inte Prime. Tyvärr. Sen ska jag spela en match bara, sen ska jag sova. Jag är inte Prime va, eller? Nyheterna då? Hur blir man med den skiten här ute? Ja, man måste kasta på olika ställen eller? Nu måste man lära sig alltså hur man ska kasta granat ditåt typ. Alltså genom över saker och ting som man vet att det hamnar på rätt ställe för att hjälpa teammates och så. Det får bli nästa historia. Annars vet jag om man kastar långt och kort och så vidare, det vet jag. Jag har koll på. Shit, den banan har jag aldrig spelat. Okej, fan skjuter han någonstans? Fuskar han in direkt eller? Va? Så det gör att det här, jag förstår inte grejen liksom. Fuskar hela tiden. Det är fuskar här inne. Jag visste att det skulle bli så här. Alltid så här. Va? Det här menar alltid, det blir alltid så här att jag ska spela med utan Prime. Alltid. Ja. Alltid. Och det
säga att det inte blir det. Det blir alltid så här. Nu ska vi se, nu kommer jag dö lätt som helst. Kopparn i fusket. Ryssar förstås, eller? Nej, gärna. Look, it's simple. All we gotta do is go in there, plant the bomb, get the cash and get out. Not so bloody hard. Det är jättenöjd en kattjärde vägen. Alltså det är inte så kul det här. Varför ska jag spela? Det är alltid så här när jag spelar med er. Det är alltid så här när jag spelar med er. Alltid. Det måste vara någonting annat liksom. Han visste precis vart jag var någonstans. Exakt var jag var någonstans. Förstår ni varför inte vill spela mer? För att det alltid blir så här varje gång. Det är så tråkigt. Helt meningslöst. Så ska jag ställa mig här. Han kommer hitta mig ändå om jag ställer mig här. Hur mycket ska jag sätta? Jag sa att jag visste precis att det var det. Så ligger det inte ens. Och så väntar hon istället. Ja, det är lika bra. Kan inte ens kapitulera heller. Jag vill lämna match och bli bannad eller för att det är så tråkigt det här. De kör vi för en till förresten. 28 eller?
Han visste att jag var där, eller hur? Ja. Det är lätt att vinna en runda. Så ryssar det här alltså. Förstår du mig nu, Oliver? Varför att vi spelar med er? Som inte har Prime. Vi är alltid så här varje gång. Det spelar som ingen roll vad jag gör. Det är alltid så här. Såg han inte ens. Wow, han hoppar runt som är galen. Så nu har du visat ännu en gång att det inte går att spela, tyvärr. Så istället.